Hej, jag heter Ametist, men jag har också ofta kallats för blatte, blattehora, svartskalle, jävla invandrare, smuts. Jag är musikjournalist och programledare i Sveriges Radio. Jag brukar förknippas mest med ett radioprogram som jag har i Sveriges Radio, som är landets största hiphopprogram. Utöver det så recenserar jag skivor, skriver musikkrönikor, debattkrönikor ibland som har med politik och kultur att göra. Och sen har jag fått en ny titel på senare tid som är författare. Det är på grund av att jag skriver på två böcker som kommer snart. Jag har ganska många erfarenheter av vardagsrasism, tyvärr. Det är egentligen så att det är så pass många erfarenheter att man nästan har blivit blasé. Och första minnet av vardagsrasism riktat mot mig när jag gick i årskurs 1. Och då är jag ju 7 år. Och den senaste erfarenheten av det är väl bara 2 veckor gammal, sådär. Den vardagsrasism jag upplever mest idag, den kom ju via nätet, via mail, och folk som hör av sig och skriver, uttrycker sig hatfullt och hotar och är rasistiska. Det är så svårt att ta på vardagsrasism på jobbet, tror jag. Så kan det vara nog i skolan också, att det är ganska svårt att ta på. Det handlar, jag tror att, jag har känt av det, både, jag har ju gått i skolan, jag har läst på universitet i många år liksom och sådär. Och jobbat många år med massa olika jobb. Men jo, absolut, jag har haft ibland känslan av att det kan handla om någon slags så här, rasism. Men då så har det oftast inte handlat om att man har fått höra att man är liksom blatt eller svartskalle eller vad det nu kan vara, att man inga tillmälen, utan snarare om att en känsla av att så här, åren går men man blir inte rekryterad, man kommer inte upp, man blir inte vald, fast man egentligen är lika bra och man ser att man gör lika bra saker, men att man inte väljs på något vis. Under 2011 var 35% av anmälningar som kom in till DO från personer som upplevt att de blev diskriminerade på grund av etnisk tillhörighet. 2009 var det enligt Brottsförebyggande rådets rapport endast 4% av alla hatbrott som skedde mot svenskar. De resterande 96% skedde alltså mot minoriteter i Sverige. Vardagsrasism tas inte på lika stort allvar som rasism. Men det har visats att ständig påverkan av vardagsrasism har en negativ effekt på individer. Vardagsrasism kan innebära hot, verbala eller outtalade kränkningar eller när en individ blir diskriminerad på grund av sitt etniska ursprung. Det behöver inte alltid vara stora grejer som alla lägger märke till. Utan det är just det, att det går förbi de flesta obemärkt. Men det betyder inte att det inte har en stor påverkan på de som blir drabbade. Vardagsrasism är något som aldrig kommer försvinna om ignoransen som finns fortsätter. Något som också influerar vardagsrasismens framfart är tolkningsföreträdet. Det som är utsatta grupper är de som bestämmer vad som är kränkande. Ingen annan. Inte en utomstående person som själv har suttit i den situationen. Och detta är något inte många förstår. De flesta tror att det är okej att fortsätta skämta och använda skällsord som är uppenbart kränkande och sen tro att det inte påverkar. Det är inte okej. Det är inte okej. Det är inte okej. Ja, det är jättesorgligt att säga det, men alla jag känner som har en annan etnisk bakgrund än svensk har en erfarenhet, eller och fler oftast, av vardagsrasism. Jag vet, jag kommer faktiskt inte på någon som jag, av de i min umgängeskrets som inte har, och vänners vänner också, som inte har berättat att de har varit med om något sånt där. Att de inte har varit med om vardagsrasism. Det är skittråkigt verkligen. Det farliga är ju när yngre personer blir utsatta för det, där man liksom inte riktigt har byggt upp självkänslan och självförtroendet, framförallt självförtroendet.
Jag tror att risken är ju att man inte vågar ta för sig lika väl i livet och gasa på. Att man, det kanske blir hämmande, att man börjar få en känsla att man är mindre värd, och det tror jag är jättefarligt. Jag tror att en anledning till varför det har gått bra för mig i livet är definitivt att jag alltid har fått liksom hemma av min mamma till exempel, alltid jag har fått höra sedan jag var liten att jag är bäst, att jag kan bli vad jag vill och jag är smartast och liksom jag kan ta mig an vad fan som helst i livet. Men jag vet att alla inte har det så hemma. Hon var ju ganska speciell med det. Och då tänker jag, vad händer med dem som får höra och känna tvärtom under sin uppväxt? Det måste göra skillnad. Jag skrev en krönika i Svenska Dagbladet som en replik till en annan krönika som diskuterade liksom vilka typer av låttexter man får spela i radio eller inte och så vidare. Så då skrev jag en krönika. Det var inte så länge sedan. Och sen så fick jag ett mail som lyder så här: den kverulerande svenskfientliga arabsuggor som du ogillar vi. Att du dyrkar negerhiphop och gangsterkultur är vida känt. Vi gillar dig verkligen inte, ametist. Du är paradexemplet på en svenskhatande inavlad blattesubba som sprider din okunniga skit i tidningen för jämnan. Gör mänskligheten en tjänst och stick tillbaka till jordhålan, din hora till mor sket ut dig i äckliga perserhora. Det är otroligt mycket hat. Jag tror att vardagsrasismen är en av de viktigaste ämnena som vi har just nu överhuvudtaget. Of his friends.